Wow. Nej, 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 nej. Livet är fyllt av massa problem. Som att klippa lugg eller inte, komma över sitt ex, vänta på nästa säsong av favoritserien och klura ut hur mycket energidryck jag behöver till mitt LAM. Vilken tur då att vi har min polare Elin till vår hjälp. Hon kan svara på alla våra frågor med den enda metoden som går att lita på. Matte. Hon har forskat och hon undervisar i ämnet. Kingen på matte helt enkelt. Det här är Vi räknar på det. Elin, vi har precis sett första avsnittet av 13 Reasons och fastnat totalt. Vi vill inte ha något glapp till nästa säsong. Hur ofta får vi kolla? Ja, det var ett knepigt problem. Nu får vi ägna oss åt problemlösning. Problemlösning består av 4 steg. Först måste vi förstå problemet. Sen måste vi planera för vår lösning. Steg 3 är att genomföra lösningen. Och steg 4 är att avgöra om svaret är rimligt. När vi ska förstå det här problemet, då måste vi börja med att titta på vilka förutsättningar som finns, vad vi har att utgå ifrån. Och den här serien, den består ju av 3 säsonger med 13 avsnitt i varje. Men du har ju redan sett det första avsnittet, så du har 38 avsnitt kvar. Vi vet inte riktigt när nästa säsong släpps, men de andra säsongerna har kommit med ett drygt års mellanrum. Så vi kan nog anta att det är 1 år till nästa säsong, så vi räknar med det, 365 dagar. Nästa steg i problemlösningen är att planera för lösningen. Så då måste vi bestämma hur du vill titta på den här serien. Och jag tänker att du vill ju se ett helt avsnitt med jämna mellanrum. Så det betyder att för att kunna lösa det här problemet så ska vi ta antalet dagar och dividera det med antalet avsnitt för att få veta hur ofta du kan se ett avsnitt. Nu är vi framme vid steg 3 i problemlösningen. Genomföra. Nu ska vi räkna. 365 dividerat på 38. Ja, men det blir ungefär 9,6. Men här får vi ett litet avrundningsproblem. För du kan ju inte se ett avsnitt efter 9,6 dagar. Om vi istället använder oss av de vanliga avrundningsreglerna. I så fall är ju 9,6 ungefär 10. Du kan alltså se ett avsnitt var 10:e dag. Och i så fall så kommer ju avsnitten räcka i 38 gånger 10, alltså 380 dagar. Så då finns det risk för att du får kolla igen lite på slutet lite snabbare. Men det kanske inte gör något. Steg 4 i problemlösningen är att kolla om vårt svar är rimligt. Det kan vi göra med en enkel överslagsberäkning. 38 gånger 10. Ja, men det blir 380. Det är ungefär ett år. Så du får se ett avsnitt var 10:e dag. Nej. Vi vill kolla varje dag. I så fall får vi gå tillbaka till steg 2, planera. Om du vill kolla varje dag, då tar vi seriens speltid i minuter och delar det på antalet dagar. Så steg 3, genomför 2154 dividerat med 365. Det blir 5,9 minuter. Och till skillnad från när vi räknade på dagar så får vi inget avrundningsproblem här. För 0,9 minuter, det är ju 54 sekunder. Du får alltså kolla 5 minuter och 54 sekunder varje dag. Det är ju ändå helt okej. Nej. Ja, det kanske är ett lite ovanligt sätt att kolla på en serie, men rent matematiskt så är det korrekt. Och då kommer vi fram till steg 4, som är att vi ska kolla om svaret är rimligt. Då kan vi ju göra en överslagsberäkning. 365, det är ungefär 400. Och 5,9 kan vi då avrunda neråt till 5. Och då får vi att 400 gånger 5, ja men det blir 2000. Så att det är i alla fall inte matematiskt felaktigt att räkna på det här sättet. Det går ju andra program man kan kolla på också. Ja, nyheterna till exempel. Ja! Jag älskar reality.